Hallå mina vänner och välkommen tillbaka till kanalen Mustaschic. Det är jag som är Daddeboy och idag ska vi öppna lite mer Pokémon-kort för det har kommit ett splirrans nytt set som heter Astral Radiance. Och det här kommer bli väldigt, väldigt spännande. I vanlig ordning så går jag in i såna här sets och jag har inte sökt så jättemycket på dem, vad som finns i dem och så. Men det finns många härliga, fräscha, coola Pokémon som finns på sidorna här. Och tänker vi att, kan man ha lite tur att få lite sådana. Det blir epic. Jag kommer att göra 3 stycken videos i den här boxöppningen, som man säger. Så det kommer bli team 1, det kommer bli team 2 och team 3. För hur gör jag med det här? Jo, jag gör som en liten minitävling för mig själv. Så vilket team håller du på? Team 1, 2 eller 3? Och jag räknar kort så här nämligen. I varje sån här jag öppnar så kan man få några coola kort, va? Man får 1 poäng om det är ett foilkort. Backfoil räknas då inte med. 2 poäng om det är ett V-kort. Eller 3 poäng om det är V-max eller mer. Om man säger så. Sen brukar jag alltid fumla på om det är massa full arts och såna här coola grejer. Och sen i de här videorna tås det att säga att jag kommer att lägga in priser där det står ungefär vad kortet är värt. Och framförallt är det bra att tänka på då att det inte är priser som är 100-100 utan de ändras ju hela tiden och man vet aldrig helt korrekt om man säger så. Det är lite svårt att veta men jag räknar på i alla fall. Och sen så idag kan det ha varit någonting och imorgon kan det ha varit något annat. Det är tusan. För det är så det fungerar med priser i det här. Men så här, jag delar upp det på 3 stycken delar. Det blir 12 i varje, va? Så vi kör. Så där ja. Perfekta högar. Perfekt med kort. Varför känns det som att den här var mindre? Nej, det är mindre kompakt kanske. Jag vet inte tusan. Men det ska vara 12 stycken i varje i alla fall. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Och 1, 2, 3. Perfekt. Då har vi team 1, team 2, team 3. Vilket håller du på? Du kan skriva ner i kommentarerna. Då lägger vi team 2 och 3 åt sidan. Och vi kör igång med team 1. Holy moly, det här kommer att bli bananas. Känner ni taggen? Känner ni taggen? Lämna kommentar, lämna tumme upp om ni är taggade. Då ska vi se, vi lägger de här åt sidan lite grann. Och sen börjar vi bara köra igång. Och här, ska vi se direkt första packet. Holy moly, let's a go. Vi gör så här. Vi gör en liten sneaky. Och sen kollar vi på kodkortet. Och då säger jag först i kvarn. Har du ett kodkort så får du se den till i kommentarerna så jag vet. Okej, så. Då ska vi hoppas på att det är samma som med alla andra nu då. Vi testar. Vi kanske måste lite närmare. Så vi får lite närmare när vi öppnar korten. Kolla vad nära vi är. Holy moly, vad nära vi är. Oh my god. 1, 2, 3. Oh. Det där ska vara energikort eller annat, ja. Och det här är annat. Det här är ett V-star-kort som jag inte riktigt vet vad det är för någonting än. Men det lägger vi åt sidan. Jag har några sådana. Okej, och så chansar vi. Vi hoppas på det här nu. Vi kör igång direkt. Okej, vi har en heavy ball. Snyggt. En Hippodon. Vi har en Dark Patch. Vi har en Hot. Gott. Vi har en Ponard. Vi har en Puccina. Vi har en Jamna. Vi har en Driftloom. Vi har en... Whoa! En Whydeer! Holy! Är det här en Altart? Holy! Är det en 3-poängare? Okej. Okay. Ah! What? Ja, det där kan jag säga var helt sjukt. Alltså, det här är bizarrt. Det här är typ 6:e svåraste kortet att få tag på. Den här. Och den här. Det här är en alt art, full art. Whydeer. Den är inte jätte rare, men det är 3 poäng. Det är 3 poäng till team 1 på ett pack. Eller 6 poäng till och med. 3 poäng till. Holy smoly. Holy smoly. Det där var ju helt insnabble. Det här är ju helt sjukt. What? Det här, den där tror jag. Jag tror den var värd, vad stod det? 350 spänn? Något sånt där? What? Ja, det var ish kan jag säga. Så det där var helt galet på en. Alltså jag har lite tur med korten ibland. Holy
holy moly, säger jag på det här. Och det var, jag var tvungen att ta en liten paus, för jag blev med, hur rare är den där? För den såg cool ut, wide är den där. Den såg jättehäftig ut, bara för att den var som lite, lite alt-artig. Om man kan säga så, men det gjorde jag. Det sa jag. Där blir kortet nästa, varsågod. Vi kollar om den andra kommer vara lika tursam här. Vi får se, 1, 2, 3. Och sen säger vi, vi gissar energikortet tillsammans. Den är redo, ska vi gissa tillsammans? Jag säger, det är för turens skull, så vi säger eld. Fighting, jag hade fel. Rackarns bananer. All right, då kollar vi vidare. Där har vi en Roxanne. Vi har en Togetic. Vi har en Gutsy Pickaxe. En Glameow. Vi har en Poochina. Vi har en Swinub. Vi har en Quillfish. Vi har en Pelil. Jag faller lite längre bakåt. Sorry hörni. Det är crazy, jag vet. Men sån är jag. En Pelil. Vi har en Quilava. Och det är Backforce. Nästa är om någonting. Och då kollar vi. Noll poäng. vi sliver de här. Alltså jag blev helt off där. Vi 6 poäng på första. Och 0 på andra. Men det är fine. Det är fine. Så... Vi ligger i god tid här med Team 1, kan jag säga. Holy moly, ni som röstar på Team 1, ni har det bra. Ni har det bra i turen just nu, kan jag ju säga. Vi får se hur mycket poäng i resten, men det brukar ju bli ganska jämnt oftast. Då ska vi se kodkortet, där har vi den. Kodkort, för att ta en pausa där och ta den där. Först är kvarn. 1, 2, 3. Och sen säger vi vatten. Nej, du. Nej, du. Chill on. Vi har en Sylt. Captain Sylt. Oh my god. Pure Ugly. Vi har en Barbaroach. Vi har en Scyther. Vi har en Eevee Kyat. Vi har en Heracross. Vi har en Mantini. Vi har Backfold Temple of Sinnoh. Och sen har vi en Glaceon. Men den var inte foiled. Rackarns är bananer. Rackarns är bananer. Så ni som inte vet om det också. Jag brukar sliva allting. Allt om den som, även om det är backfoil. För korten har nästan böjat sig om man inte slivar dem. Även på backfoil. Men det är bara jag som är övernoga. De är inte som att de är jättevärdefulla. Så egentligen är det lite överjobb. Men jag tänker att ska man hålla på så ska man hålla på. Och det gör jag ju, så att det blir bra. Där blir kodkort. Varsågod. Först är kvarn. Woo! Kom ihåg att säga till ifall ni tar dem. Det är roligt att veta om det är någon som tar dem faktiskt. 1, 2, 3. Och sen säger vi... Vi säger gräs. Nej, men... Okej, all right. Vi har en Jubilife Village. Vi har en Noctowl. Den är cool. Jag gillar den. Vad cool bild. Zizu! Vi har en Growlithe. Åh, ja, det är Shuen. Den är asgullig. I like it. Volturb. Shuen. Också kjot. Vi har en Rufflet. Vi har en Ponyta. Vi har en Rowlet. Vi har Backfold Golduck. Och sen har vi en Relicky. Wow, den var ju också fräck. Men inte var den, inte alls var den. Nej, det var den inte. Ingen Backfold. Det var ordet efter. Ja, men vi, det är långt kvar. Det är långt, det är inte ens halvvägs. Så det är hur lugnt som helst. Hur lugnt som helst. Hur många poäng tror ni kommer få? Jag hoppas på 15. Det tror jag inte kommer hända. Vad tror jag? 10 poäng kanske. 4 poäng borde vi kunna få, tycker jag. Där är kortet. Varsågod. Bort med den. Bort med för evigt. Kommer slänga sen efter videon. Sån ja. Och sen säger vi vatten. Nej, men där. Åh, jag tänkte. Ja, men det spelar ingen roll. Vi har en Wishcass. Vi har Sweet Honey. Vi har en Cricketune. Det var ett coolt kort, det gillar jag. Vi har en Hippopats. Cyndaquil. Kjalt. Scyther. Growlithe. Bronzor. Backfoil Glimmeow. Sen har vi en Chamin. Men alltså, nu, vad hände med våran tur? Slängde vi ut all tur på första packet? Var det så ändå? Det är ju crazy bananas. Crazy bananas. Men nu känner jag. Känner det nu. Vänta. Vi gör sån där healing boost. Blup. Nu tänker jag att det här måste vara boostat nu. Nu är det här en turpack. Det känner jag på mig. Kodkort. Varsågod.
Bort med den. Säger vi 1, 2, 3. Och sen säger vi eld. Nej du, ingen dubbelboost där inte, men det är fine. Janmega. Vi har en Gape Jaw Bog. Vi har en Magneton. Vi har en Psyduck. Vi har en Drifloom. Vi har en Sudowoodo. Vi har en Magnemite. Vi har en Ralts. Vi har en Backfoil Urshela. Och sen har vi... Oh, en Heatran V! Det var ett ascoolt kort! Yeah! Awesome! Det är ett poäng. Det är ett poäng till. Det kändes redan lite böj det här kortet. Det gillar jag inte. Vi kolla. Lite kanske. Jag lägger den ner. Ja, den är lite böj faktiskt. Det här är inte en PSA 10 alltså. Det är fine. Det är fine. Det är hur lugnt som helst. Jag har en till Urshela också, fast den är foil, det är backfoil. Så det är lite kul. Kan ju få alla kort som backfoil också, så det är ju awesome. Men vi är halvvägs nu. 1, 2, 3. Ja, nu är vi halvvägs. Nu är vi halvvägs för team 1. Då har han fått totalt 7 poäng. Med den där superboostern. Så först att tänka få den. Tänk om man köper en booster så fick man den. Sån tur, det är galet. Där är kodkort, varsågod. Varsågod, varsågod, varsågod. 1, 2, 3. Electric. Oh my god. Nu är det boost. Boost time, är ni redo? Canceling Cologne. Holoshrine. Vi har en Gardenia Sviger. Gardenia Sviger, okej. Vi har en Kombi. Vi har en Chatot. Det var ju en fin bild, det gäller vi. Vi har en Psyduck. Vi har en Drifloom. Vi har en Sudowoodo. Vi har Backfoil. Regirock. Och sen har vi en Leafeon. Kommer alla Eevees finnas sån här? Awesome. Jag gillar det, jag gillar det, jag gillar det. Men det var inte så tur som jag hade hoppats med att gissade med energikortet där. Men det är bara det. Det är bara ibland. Det blir en liten extra boost bara. Det betyder inte att det är superduper kan jag säga. Utan det är bara det. Det är bara det, va? Nu ska vi se. Det är klumpsig när jag öppnar den där, men det är fint. Så. Kodkort på gång. Där är kodkortet. Varsågod. Nu är det borta för evigt. Första kvar. 1, 2, 3. Då säger vi vatten. Oh my god. 2 i rad. Oh my god. Nu då. Då måste det vara en boost. Okay. Featherball. Vi har en Hippotamon. Vi har en Energy Loto. Upp. Jag tog dubbelt. En Scyther. Vi har en Eevee. Vi har en Heracross. Jag måste hålla en grupp. Sorry. Vi har Teddy Ursa. Vi har Mantini. Det är Decidueye! Vad var den här backfoil? Det är inget som... Varför var det... Var det ingen... Den här var ju awesome. Decidueye var ju awesome. Den var ju raw nice. Decidueye V. He's you. Very cool. Ett poäng till. Men var det ingen backfoil i den här? Vad skumt. Räknar jag fel? Ingen sån. Det var inte det. Det var då tusan. Det var länge sedan jag hade en som inte var det sista kort där. Ah, ja. Nice. Decidueye V. Very cool. V för very cool. 8 poäng. Jag får fler poäng. Jag har potentiellt många poäng till. Det är ändå 4 stycken booster till. Kan det gå? Kan vi få ledning? Eller hur mest har vi ledning? Men kan lag 1 få ännu mer ledning? Vi får kolla. Oh my god, nu kanske någon snor den där, jag vet inte. Kolla kort, varsågod. Nu är den där. 1, 2, 3. Och sen säger vi eld. Oh, 3 rad, oh my god, då måste det vara bra här nu då. Kolla nu. Hippodon. Vi har en Dark Patch. Vi har en Magmeton. Vi har en Swinub. Vi har en Chatot. Vi har en Ponyta. Vi har en Cricketot. Vi har en Psyduck. Och vi har en Swinub och sen har vi... Oh my god! Oh lordy lordy! Let's go team 1! Oh, vi har en full art Roxanne! Oj, oj, oj! Alltså, what? Jag kommer inte... De andra teamsen kommer inte få några coola kort och kom här! Wow! Okej, 11. Ja, fast 11 tror jag ändå brukar vara mycket poäng med de där. Kolla, 2 stycken trainer cards. De brukar vara bland de som flest vill ha, liksom.
Oh my, lite tur, det gillar vi. Holy moly, det här är ju crazy. Crazy packs, säger jag. Kan team 1 gå vidare med ännu mer sjuka poäng? För nu är det 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 poäng. Holy moly, that's a lot of points. Kodkort, varsågod. Släng in av sidan. 1, 2, 3. Och vi säger psychic. What? What? Okej, okay. Oh my. Okej, okay. Vi boostar nu gånger 4. Det är crazy. Uxi. Vi har en energy loto. Vi har en overquill. Nästan okay. Vi har en sneeze. Åh, oh, kolla det där. Det var ju ascool artwork. Jag gillar det. Åh, oh, kjat. Vad gillar vi? Jag gillar vi. Vad cool. Vi har en barberch. Vi har en mistrivus. Vi har en scyther. Vi har en eevee. Vi har en backfoil uxi. Sen har vi en braviary. Okej, okay, okej. Okay. Holy moly. Är det bara 2 kvar nu? Kan vi samla ännu mer poäng? Alltså team 1. Holy moly, säger jag på det här. Det här är crazy. Vilket lag trodde ni på? Trodde ni på team 1? Crazy stuff. Eller tror ni på ett annat lag? Jag vet inte. Okej. Okay. Där har vi kodkort. Varsågod. Nu är det borta för evigt. 1, 2, 3. Och så sen säger vi... Åh, ska vi säga fighting? Åh, nej. Jag ville så gärna att jag ska fortsätta streaken där. Men nej, det var det. Dartrix. Vi har en Driftloom. Dark Patch. Glamiao. Vi har en Jamna. Swinub. En Nickit. Vi har en Pidililil. Åh, min... Jag kan inte. Det går inte. Team 1, alltså. Vad är det som händer? Vad är det bakom här då? Oh my god. Team 1. Okej. Okay. Holy moly. Jag skakar. Alltså, vad är det här? Det kan alltså, jag kan inte. Det här är helt sjukt. Okej. Okay. 15 poäng. Jag sa 15. Eller vi sa jag det, jag tror det. Holy smoly. Det här är ju helt sjukt. Jag har till och med ett pack till. Jag blandade hyfsat. Jag hoppas de andra ändå får hyfsat bra grejer. Det kanske bara är bra kort i det här sättet, vad vet jag. Holy moly. Där har vi kodkortet. Varsågod. Då kollar vi här. 1, 2, 3. Gräs. Nej, är du. Okej. Vi har en Polish Wine. Super effective glasses. Very cool. Bronsag. Den var lite cool. En Bergmite. En Hippotas. En Syndaquil. Ponyard. Vi har en Growlithe. Vi har en backfoiled Roxanne. Och sen har vi en foiled Lilycant. Det är ett poäng till. Okay. Men det är kul. Då kan man ju se skillnaden på Roxanne och full arten. I alla fall. Det är lite kul. Så bara för att räkna poängen här först också. Då fick vi alltså 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 poäng. Holy moly. Och... den här har jag inte lagt på. Jag ska lägga på den här bara. Alltså, 16 poäng. Det är, jag tror aldrig haft sån tur i ett sätt liksom. Men här ser man skillnaden på full arten och det originalkortet i alla fall. Så det var ju galet. Alltså, det här är helt sjukt. What? Tog ni på team 1? Eller tog ni på team 2? Eller team 3? Jag vet inte. Det är inte över från det över sig. De andra kanske är jättebra kort i hela setet. Jag har ingen aning. Men de här är fantastiska. Vilka var era favoriter av alla de här såg här nu då? Vilken tycker du var coolast? Skriv i kommentarerna. Så ses vi i nästa video. Lämna gärna en like, kommentera, prenumerera om ni inte gjort innan. Så ses vi i nästa video. Till nästa gång. Jag som Danne. Hej då!